Ja, nu ska vi ta ett nationalsångsrace, för det var ju U18 VM i ishockey som allt gick fel, skriver du rubriken här. Så riktigt så farligt var det inte, men det var amerikanska laget som skulle sjunga nationalsången, och då så la de ryska arrangörerna en annan låt samtidigt, så att man gick inte att höra överhuvudtaget. Och då spinner man iväg. Vad finns det för andra klassiska nationalsångsmoment? Ja, men vi tar ett från USA, när det är en tjej som ska sjunga nationalsången, tappar texten och sen dessutom kommer tillbaka för att ta revansch, och det går så där. Här har vi situationen. Där går hon ut. Hon tappar texten fullständigt. Och sen så tänker jag, nu kommer jag tillbaks. Nu ska jag ta revansch. Nu ska jag sjunga nationalsång. Nej! Vad hemskt! Den är tråkig. Och sen, men jag gillar ändå att hon direkt bara, nu struntar jag i det här. That's it. En annan som har gjort ett försök med nationalsång, det är Carl Lewis. Lyssna på det här, den gamla friidrottshjälten. Say, can you see? And the rockets. Okej. Men Carl Lewis, han inledde väl en musikkarriär? Ja, han hade någon singel där, tror jag. Han försökte ju ge ut någon singel. Det är en underbar Michael Jordan som inte riktigt fattar vad som hände. Men jag gillar det. I'm gonna make up for it, säger han. Så bara, det gick sådär. Studion efteråt är faktiskt väldigt rolig också i amerikansk tv. Men min favorit, det har inte ens med idrott att göra, men jag hittade den när jag letade efter roliga klipp. Det är den, förlåt, nu är jag med. Det är den egyptiska armékören, jag vet inte om det är rätt uppfattat, som spelar när typ politiker kommer och sådär. Och nu är det Angela Merkel som kommer dit. Och notera det här klippet nu, att det finns en version då när det är en egyptiska orkester som spelar, och så finns det en version när det är den rätta versionen, så som det ska låta spelas. Lyssna på det. Det är fullständigt underbart. Och Merkel bara står där. Vad är det här? Är det rätt tonart det här, känner jag? Ja, det var en kollektiv icke-stämning av olika instrument. När alla tutar samtidigt på julmarknad, alla barn. Alla bara kör. Det var helt totalt kaos. Tack för att du kom hit och körde. Tack själva.